Ja, Magnus Huse är på väg till vinnarcirkeln efter segern med With Wings. Magnus som ju har riktigt fina möjligheter på V86-spelet som börjar om en liten stund. Men With Wings och insatsen, Magnus, vad tyckte du? Ja, men det var bra. Hon avgjorde ju knappt men säkert. Jag fick ju sitta där bak och jag tycker hon är kanske som bäst också när hon får gå lite till slut på rulle. Är man orolig någonting när man sitter en bit bak så där? Vad tyckte du om tempot? Ja, det var ju lite körning från start så det kändes hyggligt. Sen gick det ju sakta en bit men det var inte aktuellt att gå fram. Utan man är ju lite orolig att de ska rinna undan fram. Men den här årstiden är ju lite annorlunda. Då blir de ju lite mer stum än om det hade varit på sommaren. Då kanske det är svårt att vunnit. Just det. Du kände att det bet bra sen när ni gav iväg också? Ja, men precis. Fick ju bra draghjälp av Kajsas häst där i utgången i sista sväng. Och sen bet det bra när jag lyfte ut i spåren. Hon heter ju With Wings, så att det borde bita bra. Precis. Du, V86-spelet börjar strax. Du har tre av favoriterna på den spelformen. Det är jackpot. Vad kan du säga till de som inte lyssnade på Solvalla TV tidigare? Ja, men tre väldigt fina hästar som har bra chans alla tre, tycker jag. Så att det känns väldigt spännande. Det är väl ändå Esposito som är den heta staden. Stort grattis till dig och lycka till nu på V86. Tack så mycket.